Hej och välkomna till avsnitt nummer sju tror jag att det ska vara. Mm. Och jag tänkte börja med en liten storytime. Häromdagen, typ exakt igår, så satt jag um, satte jag mig ner, spelade lite FF. Kollade så här. Ja. Går rätt bra. Vi tuffar på. Köttar på framåt slutet så att vi har bra pace i serien så att serien här går framåt. Uh, och jag satt då med Uh, vad hade vi? 18 poäng att spela om fortfarande. Jag ledde ligan med 13 poäng. Tänkte, ah, jag spelar väl en eller två matcher till kanske, något sånt. Så blir det perfekt. Ja yeah. um, Tyvärr så hann jag inte få med på kamera när vi lyfte bucklan. Uh, för att det är Sannoliken så att uh, Pescara har vunnit serie B. Uh, lite så där anti, anti klimax kanske. Uh, vi har gått väldigt rent sista tiden. Uh, faktiskt bara släppt in tre mål på en och en halv månad i princip. Uh, så att ja. <laughs> Santini har gjort mål, Ferrari har gjort mål, Santini har gjort mål, Ferrari har gjort mål och Santini har gjort mål, Ferrari har gjort mål och Galano har gjort mål. Så att, ja, vad ska jag säga? Um, vi, vi har, vi har bara köttat på helt enkelt samtidigt då som, jag tänkte så här att jag skulle spela in, planen var faktiskt att jag skulle spela in Siena-matchen eller pistoio Pistoese-matchen. Um, någon av de här två tänkte jag att ja, men då kommer nog ligan avgöras. Men den avgjordes hemma mot Modena. Man kan väl inte se. Kan man se hela matchen typ? Det är utförligt sammandrag. Kan man se när man höjer bucklan? Man kan inte se när man höjer bucklan, men i alla fall. Det är ju lite passande att det är Galano som gör mål i första minuten i alla fall. Han har varit underbar. Han bara smashar in den. så istället så får ni en random generic bild här nu när de lyfter buckland på något random lag. Så får ni låtsas att det är Pescara. Juninho. Germany win the match then by one goal to nil. The dream of every schoolboy on the planet becomes true for this squad of players here today. They'll remember France 98 for the rest of their lives and will no doubt treasure these scenes with their grandchildren one day. Perfekt. Då har vi firat in serie C. Var jag serie B förut? Är vi klara för serie B? Um, serie C-seger. Um, och vad skriver vi de? Biscara vi kniper serie C-titel. budget, lönebudget på 5,4 och spelarköp på 400 000. Uh, vad gör det för min en miljon, 1,6 miljon nu att eh, värva spelare för i lönebudget. Det är bra. Um, nu kan det bli lite besvärligt för jag har en ganska stor uh, um, övergångsmål-lista. Det här är alla som jag har övergångsmål då. Jag vet inte när de uh, börjar om så att säga. De som är misslyckade. Måste man misslyckades, gick till en annan klubb misslyckades kan man liksom börja om den om vi vill ha in den här killen till exempel? Rätt bra, 22-åring. Ja, det blir spännande att se hur, många eller hur mycket han får jobba nu i sommar. Jubio säkra slutspel. sven gurren Eriksson hans mannar lyfter pokalen i CDC. Mm. Ja, men trevligt. Um... Guanini är glad att vi har säkrat uppflyttningen som jag har lovat honom Ingrosso lysande i Pescara seger. Så att ja, för mig, för min del blir det väl nu att bara försöka inventera truppen lite mer noggrant fram till, vad hade vi? Fem omgångar kvar va? Gena, Pistoiese, Montevarci, Teramo och Sesena. Um, till exempel då om man tittar på... ...baka till... Um, ...valinfo, va? Matcher spelade. Då har vi ju ett gäng här. Lånen, de här skickar vi ju jättegärna hem. värd då. Ferrari. Ja, Frank och Ferrari. En liten favorit här. Mig och alltså, även hos Svennis. Um, Lägg till som övergångsmål. Övergång. Oh, nej. Va? Så Bort som övergångsmål. Uh, Ferrari jag vill ha. Det är Ferrari jag vill ha. Uh, vad har vi? Rizzo. Det är ju listad. Han kommer ju lämna. Pascatore. Vill jag gärna ha kvar. Äh, han har bara spelat så lite, alltså. Två matcher och fem inhopp. Ja, det är ju en sita som har hållt den positionen. Llanes. Äh, sälj oavsett pris. Han vill vi inte ha kvar. Rassi likadant va? Ja, Rasi i och för sig nästan okej. Okay. Det ser ju B-klass, men... Ja Vi får se. Jag kommer som sagt inventera ihop. I, ja, ihop. Inventera truppen. Um, och så så får vi se vart vi landar. Um, vi hoppar väl fram nu till um, Ja, säsongsavslutning, summeringen uh, av säsongen. Kolsyra. Så um, de, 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 de tittar vi då på egentligen alltså Bästa elvan, det, det kan vi ju dra här. Ferrarin, Cite Galano. Zapaela har varit rätt bra, alltså 23-åringen. Kan vi fortsätta låna honom eller? Nej. Nej. Eh, Guanini har varit bra. Rascatore har väldigt högt snittbetyg. Han har inte spelat så mycket. Muminhajen har varit bra. Det måste man genom. Eh. Han har varit bra de få matcherna har spelat också. Som vi plockade in här i januari. Så att ja. Det är trevligt. Men som sagt, vi hoppar fram till eh, säsongssummeringen. Awa-bami. Eh, där är mikrofonen, Ronja. Jag råkade väl kanske göra en liten sån clickbait-video när jag råkade nämna det för, förtitt på ungdomsintaget. Eh, eh, Fast egentligen inte, eller vad är det här? Jag fick eh, precis mitt ungdomsintag. Sorry, jag läste fel. Jag tänkte det här var en förtitt på ungdomsintaget, men här är det riktiga ungdomsintaget. Vi har två elittalanger. Vi har tre topptalanger. Um, nej, vi har. Sorry, sex topptalanger uh, och sen bra talanger och okej okay talanger. Mm. Sorry, jag cool. har en fin keeper. Igor Baglielli. Bag, Baglieri. 179 cm. Lite kort i rocken kanske för att vara en... Eh, keeper men... Bra. Rätt bra stats måste jag säga. Jag kan absolut tänka mig ha honom som reservkeeper. Direkt. Nu säsong två. Eh, <hör> en innemittfältare, David Penatti. Mm. Och han såg ju riktigt fin ut för att vara 15 år. Riktigt ja, fin. Det. Uh, så där har ni då mina två. Um, får, jag, får jag signa någon. <laughs> det är frågan. Jag får väl egentligen inte det kanske. Jag antar att de kommer signa de här gubbarna. Um, Gragnoli. Nje. Ortonbina. Ortombina. Bra namn. Okej. Okay. Uh, Andrea Gran Granato. Han ser ut som en äkta italienare. Uh, hur man nu ser ut som en äkta italienare vet jag inte. Conte. Giovanni Conte. Mm, ja, och skulle kunna bli rätt bra. Uh, vad har vi mer? Ulisse Catena. Han såg ju rätt fin ut ändå för att vara 15 bast. Mittback, vänsterback. Eh, vänsterfot också. Här har vi en kille vi måste värva också. Och här har vi en till Bina. Leon bina Är de på något sätt släkt? Det hade varit kul att få in en tvillingpar i första. Ehm, första. Intaget. Guido och Leone och Ortombina. Nej, de verkar inte vara släkt med varandra. Kan låtsas att de är släkt. Tvillingar. När är de födda? Mm. Han är född. Står det där? Nej. Ingen Egenskaper? Nej. Där. 13.6.06. Och den andra? Aj, två månader äldre äh, Leon. Alright. Tror inte det är kanske är så jättevärt att kolla igenom de här, men vi gör det ändå. Arcanti. Ja, Carlo. Piscitelli. Oh, bra namn. Piscitelli. Måste värvas. Trevligt. Bra. All right, vi har sagt då, fått ett fint ungdomsintag där. Eh, så att eh, ja, Jag ska se till att de här eh, värvas in. Tråskande. Fagleri. ju mycket, go, mycket god gubbe. I övergång. Tråskande. Mm. Så vi swishar framåt i tiden fortfarande. Vi swishar framåt i tiden. Punkt. Yes, vi är äntligen här. Det kommer en liten konstig liten minikupp som drar ut för mig så att det sitter här och bara somnar. Typ. Hoppas inte du har somnat i det här avsnittet i alla fall. Vi ska gå och köra en genomgång på första säsongen med Pescara. Det var en stökig säsong på transfermarknaden. Inte mitt fel, FM. Inte mitt fel. Men man kan tveklöst konstatera att du gjorde det bra. Som lyckades värva in ett antal namnkunniga spelare. Inte min förtjänst, FM. Det är inte min förtjänst. Men som sagt, Franco Ferrari. Vilken kille. 24 matcher, 7 inhopp. 22 baljer, 3 assist wi äh, När det gäller spelarförsäljningar. Euroli mm, såldes. soldes, oh. sålde vi han för? Miljoner. Alright. Resultatmässigt. Slutar vi ligan då som ni ser här på 90 poäng. Vi, äh, vi går igenom de här sista matcherna här så. Vi förlorar de två sista matcherna. Vi har checkat ut så att säga. Men ja, vi vinner två av de fem sista matcherna. Ja, 4-1, 3-0 är vinsterna där, men tappar en hel del poäng. Men vi vinner ändå ligan med 12 poäng, vilket är mycket, mycket bra enligt Svennis. 6300 6, i, i publiksnitt, 31 procent fullt på hemmaplan. Kan ju bara bli bättre nästa säsong. Eh, Superkuppen. Eh, det var den här som kom här på slutet. Vi spelar 0-0 och sen 1-0. Vet inte om vi gick vidare i den lilla minigruppen där eller inte. Hoppas inte att vi gjorde det. Eh, och vi åkte ut mot Juve Stabia i Coppa Italia. Trevligt. Stunder att minnas då. 4-0. Eh, största segern. Galano två mål, Santini ett mål, Muminhagen, ett mål på straff. 1-4, uh, matcher att minnas. den jag spelade nu slutet här. Säsongens mål. Uh, Val vinner konstigt nog säsongens mål uh, mot Grossetto, 3-1-vinsten. Den kan vi ta och kolla in här strax. Uh, December, Val Fiori, okej. Okay. Ekonomi, den är ju inte det bästa, men uh, Ja. Vi går här borta. Rykte samma. Eh, sponsorer. Allt är grönt. För vi hade inga siffror att gå på här innan. Tröjförsäljning då. Muminhajen. Galano, Diambo, Santini och De Marchi. Trevligt. Och här har ni då bästa elvan för oss. Ferrari. Som vi kommer lämna oss. Sappaella också kommer lämna oss. Men ja. Till basic. Använder bara den taktiken för övrigt. Jag bytt aldrig taktik någon gång i den här säsongen. Jag lirar bara en 4-1 eller 4-3-3 dm brett. Uh, fansens val. Ferrari. Säsongens unga spelare. En sidda. Säsongens mål ska vi kolla på alldeles strax. Muminhajen uh, med 10 assist. Fint. Uh, flest mål av en spelare. Ferrari. Ferrari hela 10 assist under en säsong han också. Mycket bra, mycket bra. Eh, historia på väg att skrivas. Ditt hårda jobb har, och slit har verkligen betalat ut sig ute på plan. Betalat ut sig? Betalat sig ute på plan. Och eh, den insatsen gick inte omärkt förbi efter säsongens när utmärkelser skulle delas ut. ska har en fantastisk inledning att tacka för allt. Det gav dem en grym plattform att säkra uppflyttningen, säger. is dul, dul Ja. All right, ska vi kolla på det där målet då? Årets mål. Eh, som vi hade i... Var vi i december, va? Rosetto, där har vi den. Ja, jag tror det är något Diambos mål kommer vara snyggare än det här. Okay. Muminhajen ut till Valdifiori. Ja, det är väldigt likt varandra. Det är bara att Diambos mål är lite mer curlat. Men ja, okay. det är ganska snyggt. Det är ganska likt eh, Diambis, Diambos mål. Men då, helt okej. Okay. Snyggaste mål. Uh, nu har vi då visionen och förväntningar. Jobba inom lönebudgeten. <laughs> Maximalt ett ettårskontrakt för spelaren äldre än 34. Maximalt två tvåårskontrakt för spelare äldre än 32. Har sagt ingenting jag kan jobba på. Men det är sportchefen igen som får göra det. Kämpa tappert mot nedflyttning är vårt mål nästa säsong. Stanna kvar i serie B. Är målet säsongen efter det. Accepterar. Uh, och där har vi det. Jag tror att vi uh, diskuterar planerna inför nästa säsong. Gruppen. Um, all right. Um, väldigt vad vita är mot den här vita bakgrunden i. Payless Man on Earth. Uh, jag tror att vi kommer säga jag är mycket nöjd med vår säsong och uppflyttningen var välförtjänt, men vi måste förstärka truppen för att tillse, för att, tillse, tillse att vi har bästa möjliga chans att undvika att åka direkt. Eller ska vi ta jag har gjort en fantastisk jobb? Uh, och även om vi troligen åker ur kommer jag värva några spelare. Ja, den tar vi. Jag är glad över att du ska förstärka truppen. Det är exakt den är ute efter. Um, inga löften. Uppförandekodex samma. Positivt. För att vi har redan, eller sportchefen har redan eh, förstärkt gruppen, inte med en spelare, inte med två spelare, inte med tre spelare, inte med fyra spelare, utan vi har att fem spelare eh, <laughs> eh, redan. Och eh, två spelare har förlängt sina kontrakt om vi tittar på truppen. Eh, då har Våran målvakt, Di Janero förlängt sitt kontrakt. Jag har en liten fusklapp här. Fram till 2025, vilket är bra. Han är en, jag tycker han är en rätt stabil målvakt ändå. Inte så snabb kanske, men han är bra. Bra målvakt. Kommer nog fortsätta vara första i slips för oss. Och, och även då nyförvärvet, Guanini. Vårt första nyförvärv för den här säsongen, jag Har också förlängt till 2025. Så det är bra och då ska vi gå igenom spelare som han har värvat in. Första var eh, han på C. Vad hette han då? Eh, här. är Thomas Thomas Kosalter. Cosalter, Kos, En 19-årig italienare som lirar i en position som inte använder. Eh, ja. Mycket bra jobbat där, sportchefen. Nästa var Sassi, en anfallare som han hittade. Från Torino. Ja, eh, just det. Var, spelade i Bolognas U-lag, ska jag säga. Eh, Sassi, en anfallare från Torino. Upplockad ifrån Carpi. Den, eh, har inte gjort något avtryck där. Hoppas inte han fick en dunderlön. Troligtvis kommer han inte spela någonting, Sassi. Mm. Så att vi kan sälja vidare honom. Sen hittar han någon som heter Franco. Damian Franco. En mittback som jag tycker ser rätt spännande ut. Mycket mer välrundad än våra mittbackar idag. Han har lite bättre speluppfattning, bättre teknik. Bättre, bättre at going forward så att säga. Um. Så ja, den, den kan bli en spännande um, ny, nyförvärv här Damiano Franco. Um, som Man hittar då från Regina, serie B. Tillhörande Latios ungdomsakademi från början. Um, ja, en fin mittback. Efter det så hittar vi en som heter Chiosa. Marco Chiosa har vi med honom. En uh, 28-årig mittback han också ifrån våra bittra rivaler den här säsongen. Virtus Entela. Har han spelat i annan klubb? Han är från Torino från början. Har lirat mycket Serie B här innan i Novara. Så ja, mycket bra tillskott där också med mittbackar. Vi, hade ju, vi, var li, vi var lite korta på mittbackar, men nu är vi ju inte det. Helt klart. För att vi fick också in en högerback ifrån Parma här. Vincent Laurini, 32 år, fransman. Eh, spelade Serie B förra säsongen. Gjorde tio matcher, drog in en assist. Och innan dess har han hållit till då i både Fiorentina, eh, Empoli och Parma i Serie A. Så ja, hård konkurrens om högerbacken nu. Så vi har verkligen sett till att stärka upp mittfält och back. Och vi har plockat in de här ungdomsspelarna som var bra, som vi nämnde eller som vi kika på i ungdomsintaget. Om vi också då tittar på kontrakt så är ju alla de här gubbarna kommer försvinna 2022. Uh, Marotta spelade en del men klagade på att han inte kunde fick spela så mycket. Uh, en, en av våra nyförvärv den här säsongen också. Och det är sin gratis Han har utgående kontrakt. Han signade bara ett års kontrakt och han lämnar nu igen. För han ville spela mer. Cancelotti Blir ersatt som sagt av den här fransmannen från Parma. Så där har vi ju Raska tårar dock. Um, andra kontraktsförnyelse får vi se om man kan lösa det. Aldefiori vill vi lämna med sin superhöga lön. Druidi. Släpp um, när kontraktet går ut. Riso. Släpp när kontraktet går ut. Så att det inte är varför han får för sig att göra något. Rassi dock. Och jämför honom med Frascatore. Det är ju mycket bättre. Ah, Rassi, vi, vänt vi vilar på hanen där nere Rassi. Jag är osäker på honom. Jag ska jag behålla honom eller inte? Han sitter inte på en jättetöra. Ja, 50 000 är väl kanske för högt egentligen. Um, några av de här Misslyckat försök. Erbjudet 110. Han vill ha mellan 100 och 200. Alright. Kanske behöver leta i sen då. Så Där har ni den här säsongssummeringen av säsong nummer ett. Eh, ja, jag är nöjd. Ska vi ta bara innan vi säger hej då. Kika vilka som. T-serie eh, t serie A, Tim. Vad gör jag nu? Uh, här utav vi Serie B. Parma kliver upp till serie A. Remonese uh, gör det lika så antar jag, va? Är det två som går upp direkt? Regiana, Spall och Alessandria slipper vi. Uh, mm, det blir kul. Serie B nästa säsong. Det här kommer ju vara en svår, svår liga för oss att bemästra. Men som sagt, Målet nästa år för oss blir ju att försöka hålla oss kvar. Med Elviva Pescara. Vad ser det ut att vara? Runt 40. 40 pinnar plus någonting måste vi upp i. För att klara oss nästa säsong. Alright, är det någonting som du saknar som du kanske vill se? Som jag inte har klickat in på och kikat på än så länge. Eh, skriv nedan så kikar vi på det tillsammans i nästa avsnitt. Ja. Ska se om vi kan lägga till en fin lista på övergångsmål. Och det blir mer intressant att se när alla kontrakt går ut här. Vad det finns att plocka upp gratis och se exakt vart vi står med truppen. Så yes, vi ses i nästa avsnitt. Då är det säsong nummer två med sportchefen i Pescara och Sven-Göran Eriksson Jag har ett meddelande till dig. Han säger så här. De här killarna är ju då firade, de är stjärnor, de är egon och så vidare. Men i grund och botten så är det ganska bra killar och i grund och botten så vill de spela fotboll. Och de vill spela bra fotboll. Va? Och de vet att tränar de inte hårt så tar livet som fotbollsspelare slut snabbt, och det vill de inte.